Jag tror inte det hade kunnat gå snabbare än vad det har gjort. Jag tror att många misslyckanden faktiskt jag har haft genom åren har alltså bäddat för det som har kommit. Så jag reflekterar många gånger, tänk faktiskt om det hade gått bra i vissa tillfällen. Det här var förödande, för då hade jag aldrig varit här jag är idag. Jag är mycket längre upp i min karriär än vad jag hade varit om jag hade lyckats för kanske 5 år sedan. That's it, sponsras av Hype som är en onlineförsäljare av nikotinpåsar och Sturebadet som är takvåningen vi spelar in avsnittet på. Ni hittar länkar till alla våra sponsorer under videon och det här är dagens fråga. Oj, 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 det är en svår fråga eftersom det inte är där man börjar. Men först bestämmer du för en idé, hur många idéer du sprutar är värdelöst. Ju färre ju bättre. En börjar man med. Just det. Och när man har haft en idé, sen är det bara att köra. Jag skulle säga samma egentligen, att jag ser jäkligt många entreprenörer som, en entreprenör är ju oftast en idéspruta och så kör man liksom, man har kanske 20 idéer och så gör man egentligen inte någon av dem utan man gör halvdant, allihop, du känner igen det. Absolut. Ja. Så att, en grej man gör den hela tiden fullt ut och med allt med kraft man orkar och man ger aldrig upp. Just det, så vi är egentligen överens här och det är ju att ta en av idéerna och satsa på den helhjärtat. Absolut. That's it. That's it.